Nu ska du få se hur man kan spela vänsterhanden till Chopins lilla mazurka. Och jag har förenklat det så att istället för att visa ackorden som de står i noterna så spelar vi alla ackord i grundläge med tonnamnet, den nottonen längst ner. Om du tänker att det här är C som är mitt på pianot så letar du upp tonen D som är det första ackordet D. Men vi börjar inte här utan vi börjar en oktav längre ner där. D-moll tar man så här. Så spelar man alla ackorden samtidigt, alla tonerna samtidigt. Och kollar att alla låter lika mycket så att det inte låter... Eller... Nästa ackord är F. D, E, F. F längst ner. Kommer en gång. Och sen kommer ett A-moll. F, G, A. Som också kommer en gång. Så från början blir det så här. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. Nästa ackord är ett E. Och E har vi här. Och nu ska det vara ett E, alltså ett E-dur. Och det låter så här. Får man flytta in handen lite längre så att man verkligen når in på den svarta. Man behöver inte vara här, men det är opraktiskt att vara så. Det kommer två gånger. Det kommer A-moll igen. Har vi här. Två gånger. Och en takt till. Nu kommer E-moll. E hade vi här. Men den här gången är det bara vita tangenter. Så kommer det först två gånger. Och sen en gång till. Direkt följt av ackordet B. Eller H som det också kan heta. Och det ligger här. Nu får vi flytta långt in för nu ska vi spela ett diss. Och ett fiss. Och det kommer en gång. Följt av ackordet E. E-dur alltså. Och då får man flytta tillbaka. Och det var det som låg här inne. Hela basgången blir så här. D-moll. F. A-moll. E. Till E-moll och så kommer en takt till E-moll och H eller B och så kommer E-dur. Med melodin så låter det så här så har du koll på hur det kan låta. En, två, tre, en, två. Såg du kanske när jag spelade det lite snabbare att när jag gjorde ackordbytet mellan E-moll så låg jag först här. Men märkte sen att om jag ska flytta ner till ett B så kan det vara fiffigare att ha en annan fingersättning. Till exempel så att man når upp. Det där kan du jobba med själv. Det viktigaste i början är att hitta alla ackorden.